John Cleese er på vei i studio, men først Robin tilhører både Sverige og Norge og hele den vestlige halvkule. I år kommer hun med intet mindre enn 3 album, og det blir fortsettelsen av en lang og fremgangsrik pophistorie. Se bare på dette. Velkommen hit. Tack. Robin, jag har fått höra att du har bytt på afrikansk dans. Jag tänkte att jag skulle prova någonting som för mig är tabu. Alltså jag tycker att det är roligt att göra det. På vilket sätt är det tabu? Ja, men det är tabu eftersom det finns en exotism bland... Eller jag har lite svårt för det där konceptet av vita kvinnor som försöker uppleva afrikansk kultur genom vissa valda delar och inte liksom... Alltså det blir en exotism som jag kanske har svårt för ibland. Men jag är extremt intresserad av afrikansk dans och jag tycker att det är jätteroligt att göra det. Så men att gå på sån afrikansk dans eller afrikansk trommekurs, eller det är nog man börjar med en viss ålder. Det är som en slags turism kan man säga. Alltså det blir så här lite konstigt tror jag. Vem andra är det som är på dessa här kurserna? Är det... Det var många kvinnor, bara kvinnor. Och de flesta var äldre än mig. Och väldigt, väldigt engagerade. Och intresserade. Vad typ... Och snälla också. Vad typ moves är det de gör? Jag tänker inte visa det för dig nu. Bara så att det är klart. Men jag har lite svårt för det. Nej, men jag okej. Ja, men för det kan jag. Nej, men jag kommer säkert göra lite av det när jag står där och apar mig sen. Men vi har snakket om forsakelse som offer. Blant annet med Pater Arnfinn her. Hva har du offret som popstjärne? Du har varit popstjärne sedan du var 16 år. Ja. Alltså, det beror på hur man ser det. Jag känner ju att det är lite så här gnälligt att säga att jag har offrat någonting för att jag har fått så otroligt mycket också. Men det är klart att mitt liv har sett annorlunda ut kanske vid en tidig ålder jämfört med andra tjejer i den åldern. Och jag har väl offrat en del av mitt privatliv, men jag har också lyckats så här, behålla mycket av mitt privatliv för mig själv som många andra i min situation inte har kunnat. Så att jag tycker nog inte att jag har offrat så mycket, utan jag har framförallt bara haft kul. Du sa nylig, hørte jeg et intervju hvor du sa at du synes det å være i popbranschen kan bli mer og mer uverdig eftersom man blir äldre. Vad menar du med det? Alltså, jag tror att som alla här att jag är en person som vill vara mig själv. Och att jag tycker att det är svårt att... Alltså jag tycker att det är jobbigt att utsättas för en situation där jag känner att jag måste passa in i en mall. Och i popbranschen så är det ju det som vi håller på med hela tiden. Och jag tycker att det är spännande för jag kan ta den där mallen och liksom räcka finger åt den och kontrastera den och det blir någonting spännande. Men att jag tror som kvinna och som människa, men precis som Mick Jagger liksom måste hålla sig smal och snygg för att han ska bli gillad, så är det ju så för mig också på ett sätt. Och jag vill förhålla mig till det på ett avslappnat sätt. Jag känner att det är viktigt för mig att jag får vara mig själv. Vad skulle vara worst case scenario för Robin? Alltså jag är inte så katastrofinriktad utan jag är mer så här noga med de små sakerna tror jag. Men kan du säga att Mick Jagger är snygg? Nej, men han är ju... Nej, han är sexig. Ja, alltså det är många tycker det. Många tycker det. Jag tycker att han är lite för gammal för mig. Men jag tror att... Men skulle du inte kunna i hans ålder stå på en scen
Jag vet faktiskt inte. Och skulle du inte kunna vara rynkig som han? Och... Jo, precis. Alltså, det är det jag så hoppas att jag känner att jag kan få njuta av mitt sätt att vara artist på när jag är i den åldern. Och jag tror att jag kommer göra det också. Men sen vet jag inte heller om jag måste stå på scen i den åldern. Jag kanske gör något annat då. Du, hvor stor är du egentligen i USA? Inte så stor. Alls, faktiskt. Alla säger du är väldigt stor i USA. Ja, det är ju så att när man blir stor utomlands då blir man ännu större här hemma i Skandinavien. Och jag har ju haft en karriär i USA tidigare och den här sista skivan som jag har gjort har fått jättefina recensioner och jag har lyckats bygga upp en publik som har känts som min egen och fått göra det på mitt sätt. Och det har varit en otrolig seger, men jag har sålt mindre skivor i USA än vad jag har sålt i Sverige. Hälften till och med. Alltså jag har knappt sålt några skivor. Jag tror att i USA så är det någonting som kanske vissa människor som är väldigt intresserade av musik vet om. Men inte någonting som gemene man har någon aning om faktiskt. Men sånn som jag tolkar det så ska man behöva ett högt självförtroende för att sitta och säga det du säger nu. Att när jag Varför när jag det? spör om hur stor är Fast USA jag så tror vill inte jag att det är sagt min... jättestor vill jag sagt. Nej, men jag tror inte att det är min... Jag tror inte att det är det som är mitt mål faktiskt överhuvudtaget. Utan jag tycker att det är lite läskigt faktiskt att få... Om jag skulle bli jätteframgångsrik där så vet jag att mitt liv skulle behöva förändras väldigt mycket. Och jag har ingen lust med det. Jag tycker att det är jätteskönt att bara vara hemma i Sverige och få vara i fred. Och sen få göra de spelningarna som jag tycker är roliga att göra för den publiken som jag känner förstår vad jag håller på med och sådär. Du kommer alltså i löpet av detta året så kommer du med 3 album så vitt jag har förstått på ditt eget bolag. Du driver ju ditt eget bolag. Var har du ditt självförtroende från? Från min mamma och pappa. Jag tror det faktiskt. De var teatermänniskor. Ja. Och så har de varit väldigt snälla mot mig och låtit mig få tala till punkt och vara mig själv och sådär. De reiste, det var ett omreisende teater. Du växte upp i det teatret. Hur gick det till? Det var ett fritt teatersällskap som turnerade runt i Europa när jag var liten. Och sen så flyttade vi hem till Sverige igen när jag började skolan. Så att jag växte upp på en teater, på turné. Men blev du lite sån ensambarn då, eller? Ja, det blev jag på ett sätt. Ja, på ett sätt blev jag det. När vi var ute och reste så var jag ju ensamt barn. Så att jag var nog lite präktig och sådär, lite lillgammal. Och sen så kom jag hem och var hemma på dagis och lekte av mig halva året liksom. Det var båda. Är självförtroende något man kan lära sig eller är det något man enten har eller inte har? Jag tror man måste ha föräldrar som hjälper en från begynnelsen. För jag vet om man har en mamma som säger vad dum du är som inte kan klockan ännu fast du är så stor och så blir man inte glad. Va? Och man måste vara glad och tro på sig själv. Så det är det samme som jeg nevnte, at man trenger støtte for alt man skal velge av positive ting i livet. Hvis en systematisk blir trykt ned, så utvikler en seg dårlig, og da gjør en også feil, og alt går i stykker. Så det å gi tillit til det valget vi gjør, det er väldigt viktigt hela tiden. Men jag känner folk som inte haft världens bästa föräldrar som ändå har klarat sig jättebra, har jättemycket självförtroende också. Så jag vet inte om det är så lika för alla, men för mig var det väldigt mycket att jag fick växa upp på det sättet tror jag, som ändå skapade någon känsla av att jag hade en egen identitet, att jag trodde på min egen förmåga. Men jag har vänner som inte haft så här, världens bästa liksom, föräldrar som Men det behöver som inte tror vara på sig föräldrar, själva. det kan ju vara en farmor, en Exakt, syster eller ja, vem det är som sant. helst. Man måste ändå få Men kärlek. någon. Det synes jag var fint. Nu ska vi gå vidare i programmet. Vi ska få in John Cleese.